Ja, vi använder verkligen många olika sätt att kommunicera. Men det var faktiskt inte så länge sedan tekniken utvecklades som idag tillåter oss att kommunicera med nästan vem vi vill på hela planeten och söka information om nästan vad som helst, när som helst. Men utan kunskap inom kemi och hur vi kan använda grundämnens kemiska egenskaper hade inget utav det här varit möjligt idag. Jag har inte sagt till någon än, men jag bestämmer mig för att ta med mig jobbet ut hit idag, för det är en underbar dag. Men hur kan det vara så att jag kan sitta här mitt på ett fjäll och ändå kunna kommunicera med nästan hela världen? Det här gjorde mig lite nyfiken på bakgrunden till all den här nya teknologin. Så jag gjorde lite sökningar på nätet som alla verkar ta mig tillbaka till en plats i Kalifornien i USA. Det kan vara så att ni har hört namnet innan. Det kallas för Silicon Valley, eller Kiseldalen på svenska. Och det här gjorde mig ännu mer nyfiken. Hur kan det vara så att ett av centrerna för modern teknologi och kommunikation har fått sitt namn från ett av grundämnena i periodiska systemet? Det här ska vi ta reda på. Hej, är du där? Ja, jag är här. Och jag tror jag har någon med mig som kan hjälpa oss med det här. Bra, ja, jag väntar här. Hej! My name is Chris Nee. I'm a materials chemist and I work as associate professor at the University of Gothenburg. Why is it called Silicon Valley? Okay, Silicon Valley gets its name from the chemical element silicon, and it's used in the semiconductor industry. Okay, a good way to understand what a semiconductor is to consider an everyday example of a cable. So in such a cable, you have a metal component through which the electrons can flow very easily. It's a good conductor. And the metal is surrounded by, in this case, a particular plastic that is very poor at conducting electrons. It's an insulator. And a semiconductor has electrical conduction that is midway between a very good conductor, such as a metal, and a very poor conductor, such as an insulator. Så ledningsförmågan hos en halvledare, som till exempel kisel, är någonstans mellan en god ledare och en isolator. Och genom att använda sig av halvledarens elektriska egenskaper har forskare utvecklat små transistorer på kiselchip. En transistor är en komponent som kan reglera en elektrisk signal. Halvledaren som finns i transistorn används då som en strömbrytare, där styrkan på en inkommande elektrisk signal bestämmer om strömbrytaren ska vara på eller av, eller etta eller nolla, som är grunden till all vår moderna teknik. So one of the key things to understand is that the technology for computers was already established. But what silicon and the use of semiconductors allowed is to make everything much smaller. Supercomputers were huge, the size of a house. But now, with the silicon revolution, then you could miniaturize all these transistors and you could make much more powerful computers which occupied much less space. Okej, okay, jag är tillbaka. Så kisels kemiska egenskaper har visat sig vara mycket användbara inom modern kommunikation. Och på grund av kisels viktiga roll i våra elektriska apparater så känns namnet Silicon Valley mer förklarligt nu, eller hur? Och en annan bra sak är att kisel är det näst vanligaste grundämnet i jordskorpan. Det här stora kristallen är kvarts. Det är ett mineral som innehåller kisel. Och sand? Samma sak. Men kisel är självklart inte den enda länken mellan kemi och kommunikation. LCD-skärmar som vi har på många elektriska apparater är också ett resultat av kemiska uppfinningar, precis som pekskärmar. Och dessutom försöker kemister komma på hur man kan trycka elektriska skärmar direkt på papper. Perfekt, tack! Ja, där har vi förklaringen. Men om du trodde människor var de enda som använde kemi inom kommunikation, då har du fel. Kolla här. Kemisk kommunikation används också av många djur. Myror till exempel lägger ut ett kemiskt doftspår som andra myror kan följa och hitta vägen. Många djur hittar också partners för att kunna para sig med hjälp av speciella molekyler eller feromoner som andra individer kan spåra. Och vissa djur kan till och med kommunicera med hjälp av ljus som skapats genom en kemisk reaktion som kallas bioluminescens. Så, det var det. Och i och med att Louise inte är här just nu så får jag säga det. Kom ihåg att
Hej, jag glömde en sak. Kom ihåg att kemi finns överallt.